Grab your friends and let's make fitness fun. Join the world's training playground with the fitness app that turns indoor riding into a game. Zwift, the fitness app where fun is fast. Tryck på transition. Yes. Så! Shit. Välkomna tillbaka alla som har följt damernas lopp. Och nu är det dags för herrarnas lopp. Conny Björnal heter jag från Svenska Cykelförbundet. Och med mig har jag Carl Tiselius. Välkommen Carl. Tack, tack. Vad säger du? Jag är helt varm och slut efter damernas fantastiskt rafflande lopp. Ja, det var över förväntan. Det var så häftigt. Den här banan är otroligt häftig. Det var verkligen. Vi kommer få se herrar som får stå för enastående individuella prestationer idag också. Jag ser fram emot det här och det är. Jag har fått gåshud flera gånger om. Det var så häftigt och vilken finish. Och stort grattis till Malene som tog hem segern. Och sen också Emma tvåa och Karin då. Alltså enastående prestationen komma trea mot de här rutinerade Swiftarna. Men hon hade ju en otrolig motor alltså. Ja, helt fantastiskt. Och nu har vi 5 minuter kvar till herrarna ska starta. Och för er då som är nya till sändningen så ska vi säga att det här är då ett kvalificeringslopp kan man säga egentligen till VM som kommer att gå 9 december. Och idag så kommer herrarna ha en chans då att visa vad de går för. Och de kommer också ha en chans att få provköra den här banan som är då den officiella VM-banan. Och jag ser att du har förberett banprofilen, Carl, så vi kanske hoppar rakt in i banprofilen så får vi visa tittarna den. Ja, vi visar det här, för det här är väldigt, väldigt intressant för alla tittare att se. Damernas lopp var precis likadant. Det är 50 kilometer tuff Swift-utmaning, verkligen. De ska över 4 backar. Det är egentligen 2 backar då som de ska göra 2 gånger. Och det är en rejäl utmaning att sitta med i en snabbt gående klunga med bergsjätter uppför de här backarna. Det är ungefär 50 meter stigning i de här röda segmenten som ni ser. Och ni ser kanske att det är samma backe 2 gånger om vid 2 tillfällen då. Så att man tar alltså Hillycombe Reverse först. Sen är det Hillycombe Ivatopia är vi alltså. Och sen Hillycombe Reverse igen. Och sen avslutar man med Hillycombe. Och där uppe på toppen är målet efter 50 kilometer körning. Ja, och det måste vi säga att det funkar ju väldigt bra på damernas lopp. Det var precis vid portalen uppe där backen tar slut som målgången var. Så att det kan vi tipsa alla som cyklar loppet och lyssna på det här. Att det är precis vid portalen så att de här avståndsmarkeringarna stämmer. I alla fall på damsidan så var det så. Så vi håller tummarna att det är så nu även på herrsidan. Ja, det är så häftigt och Sverige får alltså prova den här VM-banan först. Vi har massa som vill köra om VM-platsen, men det är många deltagare också i damernas lopp och i herrarnas lopp som bara vill ut och testa och få köra VM-banan, för det är en specialare. Det är alltså 1,6 varv på Figure 8 Reverse. Och Figure 8 Reverse är ju en fantastiskt fin bana, Conny. Ja, det är en av favoritbanorna, precis som du säger. Det är ju en extremt kul bana. Och så är det en jättebra mix också. Både bland det, liksom det är platt och det är kuperat. Och liksom finns lite roliga utmaningar i den här banan. Ja, längst till höger ser ni en del av banan som är väldigt platt ner under havet. Samtidigt i mitten där ser ni ju det här berget då som de ska upp från båda hållen 2 gånger. Och sen längst till vänster ser ni en otroligt fin del av Vatopia som kallas SS. Uppe i vänstra hörnet kan man säga. Det är upp och ner, böljande.
och höger och vänster. Så att nej, det blir en riktigt, riktigt häftig bana och kul val av VM-bana. Ja, men det tror jag. Och sen också just att den är lite längre än vad man kanske är van. Nu ska de köra liksom 5 mil. Nu har vi 40 sekunder kvar till start. Vi ser några rejält taggade herrar i follan. Ja, nu är det proppfullt i follan. Och vi, ja, hur många har vi i startfollan nu? Det är 90 personer som är inne i startfollan. Ja, det är inte vilka 90 som helst. Det är till största delen absoluta Sverige-eliten på Swift. Så det... Ja, precis. Och som ni förstår så kommer vi ju naturligtvis att guida er genom de här profilerna och kommer prata lite grann om cyklisterna under resans gång. Men nu tittar vi liksom när de drar iväg här. Ja, verkligen häftigt. Vi ska hoppa över direkt och se vem vi kan följa. Och vi... Slumpen gjorde att vi satte oss direkt på Rickard Larsén. Ja, men titta där, ja. Den för detta Sverige, den svenska mästaren på landsvägscykling och ganska nyligen slog ett sjukt coolt rekord. Liksom ja, cyklade han... genom hela Sverige. Ja, riktigt så långt behöver han inte köra idag, men den här killen har en motor. Vi pratar om Karin i damernas lopp, men här har vi väl motsvarigheten på här sidan skulle man nästan kunna säga. Ja, och det ska bli kul att följa Rickard också eftersom han är relativt ny ändå på Swift. Jag tror han är level 8 eller level 9 på Swift, så att det ska bli kul att se liksom hur mycket han har snappat upp liksom av Swift-taktik och hur mycket kunskap han... Han jobbar ju på samma företag som Lunkan, liksom en riktig räv inom i Swift, så att hoppas att han har lärt honom allt han kan. Ja, här har vi en ung räv i Swift. Ja, det är svårt att se honom nu bland alla. Vi kan hoppa upp och se här. Han kommer ju ligga väldigt rutinerat. Här har vi röd tröja. Ni kommer se han nu glänsa till här med sin mohikanfrilla. Han är väldigt väl placerad i klungan. Och det här, mina damer och herrar, är den bäst rankade svenska åkaren i Swift. Gustav Wisting. Conny, berätta lite mer om den här unga herren. Ja, jag är så otroligt stolt liksom och ens få liksom ha samma teamnamn som Gustav har liksom när jag själv cyklar. Han är verkligen en rising star inom både Swift och är också fantastiskt duktig i på skidor också. Så att en jättetalang, 15 år gammal, bor i Lycksele, hade varit given att ta ut till VM. Men på grund av UCIs regler så får vi inte ta ut cyklister som är under 19. Vi har sökt dispens men fick avslag. Så att oerhört frustrerande. Men vad ni än gör, liksom, titta på den här killen. Han kommer att vara med och han är så sjukt duktig. All cred liksom, Gustav, till det enorma jobb som du lägger ner och liksom den fina killen som du är. Så att det gör ont i hjärtat, men din tur kommer. Ja, verkligen. Fint sagt. Nu försöker jag hoppa bakåt, men det är så fruktansvärt mycket folk med. Så att, vi tänker ändå att vi ska hoppa bak och titta lite. Vad händer här längst bak? Har vi några som har tappat? Ja, det har vi. Och titta, det är inte svenskar. Här har ju några då hoppat in i sista stund och fått sig en chock. Vad var det här? Vad hände? Och här har vi en tysk, en stackare. Och vi har några till som har tappat direkt eller valt att inte köra. Utan kanske vill vara inne och köra fanview istället. Men vi hoppar fram och tittar hur många de är i tätklungan. För nu är de på väg ut ur SS. Och långt bak här så har vi Daniel Forsström, hoppade vi över till nu. Han sitter med bra i klungan när de går upp från SS. Så ska de alltså upp över den här knixen. Och sen bär det ner för. Och ja, det blir tempoökning nu när det tänds lite grillar. Och folk vill fram och samla tv-tid också. Vi ska se här vilka vi har om vi kommer. Vi kan hoppa fram lite grann. Vi ser här uppe vilken plats vi är på. 15. Vi hoppar fram lite till. Nu går det så snabbt här framme i täten. Så de tar lite om vartannat. Men. Ja, vi ser här. Det är ju extremt många favoriter med såklart. Naturligtvis. Sen har vi tyvärr nu en spanjor som har stuckit iväg. Ja, han kan nog få sticka. Nu är det de här svenskarna som vi kommer koncentrera oss på i flera aspekter. Precis. Men nu ser ni här vilken
vilken fördel det är att ligga i klunga och vad fort det går då. Man faller verkligen igenom om man inte ligger med i klungan när det har gått ner för. Nu har de åkt igenom en sprintportal och får därmed då den andra chansen till power-up. De fick faktiskt den redan då vid målportalen när de åkte ut, om jag inte säger helt fel. Eller så kan det vara den första nu, ja. Här får de då använda sig av en power-up om de vill och får en ny power-up i portalen som passerades alldeles nyss. Ni såg att det sprutade konfetti när de körde igenom där. Och ja, det går undan. Det blir 25 timmar genom Italian Village. Ja, det går helt löjligt fort. Alltså det, man ser att de här menar allvar. De här har inte tänkt hålla igen fast att det är 5 mil som ska avverkas. Så shit vad de kör. Ja, vi kan hoppa in och kika lite. De första 2 kilometrarna här, då har de alltså, om jag tittar på average watt per kilo, så är det ju ingen som ligger under 4 watt per kilo. Så att det är helt klart A-åkartempo så att säga. Och även om några B-åkare, B-kategorier då steget under i watt per kilo kategori så att säga inom Swift, så kanske de har lyckats hänga med. Men snart ska det grillas ännu mera, för att det ska ju åka bära lite upp för snart. Ja, precis. Och jag kan ju säga då som liksom B-åkare att de här cyklisterna hänger man inte med länge. De har helt annat material att spela med än vad man har själv. Och det är det som är så otroligt häftigt att se också, hur de kan ligga i de här enormt höga farterna och med så höga watt och ändå liksom inte ta slut. Ja, men precis. Ja, vi hade nog inte hängt med damerna heller, Conny. Det kan jag säga. Så svårt som de körde. Så är det. Det är så duktiga cyklister så att det är så imponerande. Men som sagt, den här banan kräver också en hel del av cyklisterna. Och det är många som kommer att få bekänna färg. Så att det är så här många kommer vi inte att ha under hela loppet. Nej, nu har vi 400 meter kvar till vi går in i Hillycom Reverse. Och det här är ju, den är jobbig. Segmentet i sig tar ju någonstans mellan 3 och 4 minuter. Jag tror att det är lite mer än 3 minuter i alla fall, även om det är en stor snabb klunga. Det kommer nog bli många PB upp för det här när man åker i den här klungan. Men det är just första knixen upp till statyerna som vi ser framför oss som kommer att vara den tuffaste delen. Sen efter man passerar statyerna eller åker igenom ena hjulet där i statyn, då flackar det av lite och man kan utnyttja draft ännu lite bättre. Men ja, vi ska se hur de positionerar sig nu. Det här är en stor klunga. Vi ska se om vi kan hoppa iväg lite och se hur det här delar upp sig nu. Nu följer vi Henrik Öjer här, en rutinerad swiftare. Så det kan vi förvänta oss att vi får bra placering här på Henrik. Han letar sig framåt i fältet just nu då faktiskt. Henrik sitter i sin källare och bryter lite grann på dalmål här antar jag och liksom svär över att backen är tuff. Nej, men det är liksom, ja, men det ser mycket orangea siffror. Titta, det är ju faktiskt en av favoriterna sticker iväg här också. Han var uppe och visade sig direkt här, Klyver, och ja, alltså han får ju ändå känna på det här draft-effekten då som hela klungan kommer med. Alltså de kommer ju väldigt hårt här, men vi ska gå fram och kolla vad som händer. Ja, jag ser att det spricker av lite grann. Vi såg också att Samuel Brännlund var också framme och visade liksom att han vill vara med och leka i det här och tryckte på ordentligt, så jag. Ja, så han ligger kvar där. Ja, men det här är ju läckert att se. Samuel Brännlund, du nämnde det. Vi har 2 platser till VM, men Samuel har ju redan då ett eget wildcard. Så han räknas ju inte in i den där potten med 2 stycken häråkare. Nej, precis. Det är ju, Samuel har ju förtjänat ett wildcard via Swift. Dels har ju varit världsetta i Swift. Och vi vill bara skicka våra allra största gratulationer till Samuel, han är så värd att få liksom den här platsen. Så den platsen räknas inte in. Vi fick också veta idag att vi har fått ett kvinnligt wildcard. Så Cecilia Hansen kommer att göra Samuel sällskap
Så vi kommer faktiskt att ha 6 stycken cyklister i VM. Så vi krigar om 2 herrplatser och 2 damplatser. Men som sagt, Samuel kommer att köra VM, vilket vi är väldigt glada för. Ja, det är fantastiskt. Ja, vi ser nu här också Rickard Larsén, icke alla motor. Han har varit uppe på 500 watt och touchat väldigt länge nu. Och nu det trycks rejält bakom för att hänga med här. För det här tåget vill man ju inte missa heller. Samtidigt så sitter man ju tryckt i klungan. Men man vet aldrig, det kan ju bli så att en person sticker och så helt plötsligt sticker 5, 10, 15 till. Då är det inte kul att sitta längst bak i en klunga som inte tänker gå i kapp. Så att... ja, riktigt, riktigt häftigt. Och nu kommer vi inte se den här spanjoren så länge till, för han blev bortplockad. Tack så mycket. Alla som har gått in och anmält honom, man kan göra det via Companion-appen. Leta upp honom och flagga honom, som det kallas. Nu har vi bort det. Så nu har vi nog bara Sverige i den här klungan. Och det var inget konstigt med det, för att den här spanjoren, han, dels så har han inget i det här loppet egentligen att göra då. Men han framförallt då så körde han på omänskligt hårda watt. Och det här ska vi säga, det här är ju någonting som vi naturligtvis brottas med och som Swift UCI brottas med, men som har blivit mycket, mycket bättre just då med tanke på att det går faktiskt att anmäla folk och att man också börjar införa vissa funktioner som ska stävja att det kommer med cyklister som inte har med loppen att göra eller liksom har helt orimliga watt eller på något annat sätt. Liksom, ska bort därifrån. Så det är jättebra. Ja, nu fick vi bort honom. Men samtidigt, alltså, nu tittar vi här på... Vi ska se här om vi kan få en bra kameravinkel. För att det här är häftigt att se. Ja, kolla alltså ner i supertackar allihopa. Ja, ner i supertack. Och här gäller att spara energi. Men vi såg här hur Rickard var uppe på 500 watt även nedför. Så han har ju en ledning. Men Rickard kommer och nu få se hur effekten av klungkörningen här. De här genererar ju upp en otroligt hög fart. Vi såg damerna var uppe i 71 km i timmen. Här går det ju i 78. Det har ju lite med tyngden på åkarna att göra också. Se här, vi har ju också en relativt nybörjare också i gröna Swift-kläderna där som inte heller kommer ner i supertacken liksom, utan cyklar och förbrukar mycket energi. Och det här har ju naturligtvis att göra med rutinen också, hur mycket Swift man har kört. Ja. Här har vi rutinerade killar som ligger en bit bakom, men de får ju ändå pressa på lite. Nu är Johan Norén en väldigt stark åkare och gör dragjobbet för vi har Hjalmar, Klyver och Norén och Öjer som nu kan ansluta tack vare loket Johan Norén. Men det är ju häftigt att se här hur fort klungan går, och det gäller att hålla tungan rätt i mun. Det där är inte skönt att behöva gå upp i puls för att brygga i kapp. Nu har Norén anslutit i klungan, men ja, där fick de kämpa på lite för att täppa lucka. Ja, och det är ju lite kul eftersom vi bara har kört 9 kilometer. Man vill nog inte slösa för mycket på fel ställen. Och här ser vi nu ska vi se om jag kan hoppa över till Selin. Han gled framåt i fältet, så att jag ska se om jag kan komma fram till Selin. Vi har inte till, vi kör det här på en fjärrdator, så vi ska se om det kan stabilisera sig sen. Men vi kan oavsett nämna det att vi har den regerande svenska mästaren i Swift inne, och ska försöka ändå komma fram till, här var faktiskt från en annan. Ja, det är farligt överseende. Det hade gått betydligt lättare med Companion-appen. Men vi har inte den möjligheten eftersom att vi sitter och kör den här livesändningen från Martin Björgviks ena superdator. Så att det tackar vi för. Vi har ju den tekniska supporten. Vi ska säga det, att det är ett stort tack till Martin och till det jobb och energi som han lägger ner för e-cykling i Sverige, både liksom i grengruppsarbetet hos Svenska Cykelförbundet, men också det han gör för SZR och Facebook-sajten. Så jag tror att Martin faktiskt sitter och cyklar nu, men om du hör oss så ska du veta att du gör ett fantastiskt jobb, och det är vi oerhört glada över. Här ser ni i alla fall Martin Selin. Han utmärker sig lite extra med den här kaxiga tröjan. Och den blev han ju tilldelad då 2019 när han vann senaste Swedish Championship. Och i Swift då.
Och det är ju häftigt vilken utveckling Swift har fått nu. För nu pratar vi ju inte bara Swedish Championship eller Swedish Nationals som det hette faktiskt. Det fick nu inte heta Championship. Nu har det här lyfts till en ännu högre nivå och vi ska gå in i en fas där vi får vara med i VM också. Och Martin Selin är väl ändå med bland topp 15 favoriter, det skulle jag säga. Så är det ju absolut. Och jag kan ju säga så här också att vi har fått otroligt mycket frågor och funderingar kring varför blir det inget SM eller när blir det ett SM? Och många har till och med antytt att det här är SM fast vi inte har sagt något. Men så är det inte. Och vi har för ambition att köra ett SM eller Nationals eller vad det nu kommer att heta. Men vi har alla länder, inte bara Sverige utan alla länder har blivit avrådda från att göra detta för att man vill fokusera på VM och man har bett oss att göra ett nationellt mästerskap i så fall efter årsskiftet. Så vi får se vad det blir av det här och hur vi löser det. Det kommer att bli ett mästerskap under säsongen. Så mycket kan vi lova. Men inte som sagt exakt när då. Nej, jättekul. Och det är verkligen crème de la crème när man får tävla på mästerskapsnivå. Men det här är det är som du säger. Det är väldigt mycket som händer. Vi har covid-19 som är bland oss. Men otroligt häftigt. VM kommer ju då köras virtuellt där åkarna får välja plats att vara på. Det är ju häftigt. Ja, precis. Och där kan vi också säga att vi tittar lite på olika alternativ att kanske också samla cyklisterna och köra något typ av event eftersom det bara är då kanske 6 cyklister. Men vi får se. Det är som sagt, vi har en covid-situation som vi inte kan råda över och vi måste ju också tänka på cyklisterna och liksom allting. Så att vi får se. Ja. Vi kan säga det också. De cyklisterna som blir uttagna till att köra VM kommer alltså att få fabrikskalibrerade trainers utsända till sig. Och det är Garmin Tax Neo 2T som man ska köra på. Och den är då icke-kalibreringsbar själv. Så att det är ett av sätten som man har tänkt säkerställa då att alla kör med samma trainer och samma villkor. Mm. Ja, men det är ju fantastiskt. Det där är ju en av de viktigaste frågorna. Hur säkerställer man att det blir fair play? Då betyder det att alla kommer få en samma modell, alltså samma märke och modell fabrikskalibrerad. Det är ju fantastiskt. Och det gör ju också att alla som kör nu som vet att de aspirerar på platser, då ska man också veta det att när man väl då får köra VM eventuellt, då kommer det gå på väldigt fair play grund alltså i det avseendet. Det går inte att köra på sin egen utrustning utan det ska vara så rättvist som möjligt, troligtvis då UCI-godkänd smart trainer. Exakt. Det är väldigt viktigt och ja, men det är också väldigt viktigt just det här med att, ja, men som det har varit tidigare, man frågar med sekundära kraftkällor och wattpedaler och kalibrering och här kommer man i alla fall runt det problemet vilket jag tycker är fantastiskt kul. Ja. Nej, fantastiskt. Och fantastiskt kul återigen att se så här många svenskar som dunkar fram i Watopia. Rakt framför er, alla tittare, så har ni Alp de Swift. En kopia av Alp d'Huez. Och det är ju häftigt. Har du cyklat upp där, Conny? Jag höll på att säga tyvärr, men jo, man gör det ju någon gång, men kanske inte allt för ofta. Ja, över 1000 höjdmeter. Där behöver de inte åka upp idag. Vi ska svänga upp i den här false flat serpentinen, 1% slut. Vi får fit to screen också. Men bara... Då ska vi se om vi är live igen. Jag kanske har fit to screen. Ja, precis. Vi får köra. Bra. Men då måste vi, då får man gå in på YouTube och öppna. Vi får lägga ut den nya länken där, ja.
Perfekt, men du, då kör vi där istället. Så kan du väl skriva på Facebook att vi är live igen. Toppen, tackar. Hej. Ja, men jättebra. Ja, vi får pussla ihop dem där sen. Det har varit ett litet hopp. Men då kör vi vidare. Nu har vi 3 viewers så att vi kommer nog att få tillbaka. Men jag har ju, ska se här. Ja. Yes. Precis. Bara få upp. Vi lägger upp länken på den gamla sändningen och så får vi upp. Men nu har vi starka åkare längst fram igen då. Det är Rickard och jag såg här John Rydholm, riktigt riktigt stark åkare. Mikael Olsson är med också. Häftigt att se. Väldigt väldigt stark cyklist som ni känner till. Ruskigt stark landslagsåkare. Vi ska hoppa över en annan favorit här, Jakob Björklund. Ligger med väldigt bra i klungan. Ska vi titta lite hur stor klungan är nu, för den är inte lika stor längre. Nej, den har krympt betydligt. Ja, det är inte så många som har suttit med här över krönet. Så att vi går bak och tittar. Längst bak så har vi Johan Gren som fortfarande sitter med. 12 sekunder bakom har vi Viren, Dahl, Johansson, Gustafsson, Heinemark, Gunnhaga. De får kämpa lite också där för att komma ihop och bilda klungor. Men det har spruckit av. Då ska vi gå fram och titta. Då var det 32 stycken. Nu ligger Johan Norén sist här. Och kör. Vi ska titta här om går ner i supertack väldigt väldigt snyggt. Ska se om drönaren hänger med framåt. Ja, bra kört i tätklungan. 32 stycken åkare med. 32 stycken med. Och nu blir det lite spännande här eftersom vi har haft tekniska problem, så vet inte vi heller riktigt vilka som tappade och när de tappade. så att vi får se, men vi kan väl tro att många av våra favoriter fortfarande är kvar, och som sagt, de har ju bara kört 23 kilometer. Ja, vi har inte kört hälften än och klungan är nere på 32 stycken åkare. Vi åker bak och tittar lite. Ni kommer få se, ni kan gå in på Swift Power Live och titta också live resultat, men vi har en grupp som har släppt i 2 stycken, men här bakom kommer det ännu flera som är på väg då att bilda en klunga. Men ni, som ni ser här, har vi många som har blivit avhängda och ja, de får köra. Henrik Öjer har tappat, han är här nere också nu och jagar. Mm. Han verkar nästan ha gett upp, såg det ut som. Det är väldigt långsamt där ett tag. Ja, nej, det är många som istället då får vänta in, och det är ju ingen idé att köra heller om man har blivit avhängd, utan man väntar in nästa klunga som kommer bakifrån. Och här är vi alltså på plats 56. Och det verkar som att vi har en till här som lägger av för dagen, och det är ju Samuel Brännlund. Han har ju redan sin VM-plats klar och var framme och spände bågen och visade lite att han var med. Men samtidigt så har han andra race att fokusera på också. Så att ja, men han var med i alla fall och spände bågen lite och visade upp att han kan trycka på upp för. Fick han se en liten genomkörare här. Men, ja, fick ju grilla dem rejält i backen där. Ja, men där har ni lite. Vi går framåt i fältet igen då. Och vi hoppar fram till täten. Vi är glada nu att vi börjar få in tittare igen. Vi ber om ursäkt för det tekniska strulet. Vi hade det streamingstödet vi hade hängde sig. Så att det brukar inte hända. Det är väldigt, väldigt förvånande att det händer. Men det kan hända. Och nu kör vi på den här streamen istället då, en ny stream, för att säkra upp att vi kan gå live så fort som möjligt. Kommer ju att sätta ihop video så att det blir en hel video sen också, för vi spelar in det samtidigt. Men ja, häftigt. Nu ska vi se så vi håller rätt här också, vilka som är i tät, så vi inte hoppar fram för långt. Just nu har vi Marcus Dorsch i täten och Mattias Lundqvist, det är många rutinerade här framme. Ja, det är ju det, och det är ju många av de här. Precis när sändningen bröts så
så hade du gått igenom egentligen vilka som du hade som dina favoriter. Och jag tror att du får nästan upprepa några av dina toppfavoriter, för jag är rädd att det försvann precis när ja, sändningen bröts. Absolut, det ska jag göra. Ja, mina favoriter då för dagen är ändå... för även om man inte kvalificerar eller får köra VM, så är Gustav Wisting en av favoriterna just nu. Då. David Gardell har jag högt rankad. Otrolig spurt och motor. Olof Åström, riktigt stark uppför. Likaså Johan Norén. Anders Frisk. Mattias Lundqvist. Kristoffer Säfström. Daniel Pinto, väldigt skillad swiftare. Vi har Johan Gren satt med precis, såg vi. Vi har även Daniel Denkert, Martin Bengtsson, Martin Selin, Jakob Björklund och Hjalmar Klyver. Men vi har ju också sett Rickard Larsén är ju ruskigt stark. Och även Mikael Olsson har jag sett hoppat in här i startlistan. Eller han är med i loppet och han är ju också ruskigt stark. Så det är många ombudet. Ja, och, nej, men absolut, det är det ju. Hur tänker du? Nu åker vi nämligen ner under havet, så vi har en lite lugnare fas här. Hur tänker du kring favoriterna här? Ja, alltså det är ju som sagt lite lurigt, men naturligtvis jag tror jättemycket på Gustav. Han har varit så i enormt bra form och jag tror att också den här avslutningen på banan kommer att passa honom bra. Liksom mycket uppför och så sen får han komma med en rejäl punch liksom för att ta den spurten. Så jag tror att det kan gynna honom extremt bra. Sen måste jag nog säga också att jag tror att en av de rutinerade rävarna, jag tror att Mattias Lundqvist kan ha en del att säga till om också baserat på hans rutin och att han även har också ganska bra kapacitet. Så att jag tror Mattias blir farlig. Sen tror jag ganska mycket på Olof Åström som har en bra liksom, spurt. Jag tror att han kommer att bli väldigt farlig. Och sen har jag också med Anders Frisk som jag tror kan bli en farlig cyklist här också idag. Ja, spännande. Verkligen bra. Bra. Ja, jag är verkligen många ombudet. Det har du helt rätt i där också. Och sen har man ju glömt en hel drös liksom, duktiga cyklister ändå. Så att, men ja. Ja, nej, otroligt häftigt. Ja, vi ska se. Vi har fått lite tips här från vår tekniska support också. Att vi ska minska ner fönstret lite granna på våran. Vi kör ju fjärrstyrning också. Så vi ska ändra en liten snabb grej här. Och sen så ska vi gå in och göra då samma sak i det här ska vi ändra så att ni får rätt storlek på den. Så där ser vi bättre. Nu ska vi få lite bättre och mindre risk att vi orsakar någon krasch här. Så det är inte lätt för oss att veta exakt, men vi ligger på gränsen. Vi vill ge den bästa kvaliteten och vi hoppas att det här blir bra nu. Men just nu följer vi David Gardell här under havet, en bit under ytan. Och de är ju i ett parti som är ganska skönt där man ändå hinner ta det lite lugnare. Ni ser David Gardell ligger på 200, ja, kring 250 watt. Eller mellan 200 och 250 watt. Och det är ju det som krävs då för att sitta bra i draften här. Men, ja, precis. Och David är ju också... väldigt, väldigt stark cyklist. Jag vet, vi har ju sommarstuga på Gotland och David är ju gotlänning. Så att, jag har ju sett honom cykla och tyvärr cyklat både med och mot honom också. Han är ju extremt stark och jag vet att han vann ju klubbmästerskapet på landsväg här alldeles innan hösten också. Så att, som du säger, otroligt stark och kan nog passa honom rätt bra också även om det inte är mycket till backar på Gotland. Nej, precis. Det är det ju verkligen inte. Men Swift, om kör man mycket Swift så kan man ändå få bra träning i backar. Och det är ju fantastiskt vad lättillgängligt det är. Alltså. Men nu ska vi se. Vi har 32 stycken med så vi kanske ska leta oss framåt lite och följa någon annan åkare lite nu som du nämnde kanske. Vi ska se vilka vi hittar. Vi har... många starka åkare här framme. Här har vi Lindqvist också. En ruskigt stark åkare.
Ska se vad som händer här framme nu, för nu ska vi gå in i ett intressant parti här, och då är det de starka åkarna som trycker på. Jesper Svensson trycker på, riktigt riktigt stark cyklist, mountainbike åkare. Nu blir det åka av här. Jesper Svensson visar hur stark han är. Han vill verkligen höja tempot, och nu är det höga siffror bakom för att vilja ansluta. 7 watt per kilo på många där framme i tät. Samtidigt så är det några som kan snåla på 5-5,5 watt. Men det här är ett tufft tempo alltså. Ja, och det är ganska intressant också att man väljer att gå så här tidigt och trycka på liksom när vi har kört 29 kilometer. Liksom. Det är ju, kan kosta mycket, men samtidigt så vill man kanske sätta lite tryck också. Verkligen, och det här har vi ju sett. Malene gjorde ju samma sak på precis samma ställe. Hon ökade tempot och sen så gick hon och vann hela loppet. Så att det kan inte vara helt fel. Och det visar ändå att man är stark. Man får respekt hos konkurrenterna. Ja, nej men absolut. Och det ska vi väl säga också för er som inte har sett damsändningen. Då, den vanns ju av Malene Bjärehed som sopade på med en långspurt också. Riktigt, riktigt långspurt som visade sig hålla hela vägen. Ja, det var häftigt. Där var det ingen som kunde få ta Malenes rygg. Och även om Emma tryckte rejält hårt i slutet av loppet så var det ju ändå Malene som överlag i den backen var starkast. Och det var ju otroligt imponerande sätt att vinna. Ja, nu ser vi att naturligtvis så hämtade man ju igen den där lilla utbrytningen då. Men så det kostar ju en hel del. Får hoppas att han har kvar energi och fortsätta trycka. Nu går man ju in i ganska platt parti igen och sen ska vi ut på SS snart. Mm. Här ser vi lite intressant. Han trycker på lite väl hårt. Kristoffer Sävström går igenom hela fältet. Kommer alldeles för långt fram. Slutar trampa. Åker igenom hela fältet och får ansluta. Det är lite den här jojo-effekten man vill undvika. Nu är Kristoffer Sävström otroligt stark. Och en av förhandsfavoriterna. Det som också gör att han är en av förhandsfavoriterna. Är att han har validerat. Eller verifierat sin data. Så att det är ett gäng här av ett gäng åkare som är verifierade från flera team, och det betyder att man skickar in utomhusdata till SADA, och SADA är då antidoping, kan man säga, antidatadoping organisationen inom Swift som håller det rent på högsta nivå när man tävlar på högsta nivå. Och där är ju Kristoffer med och tävlar, och det är ju häftigt att se hur stark han är. Och samtidigt så ja, det är kanske inte det mest rutinerande att gå från att ligga längst bak till att komma längst fram om vartannat. Men ja, nej, de är pigga de här bästa åkarna helt klart. Och det blir lite tristess ibland. Man kanske vill trycka på lite för att känna lite på benen. Ja, men absolut. Ska se, vet du, något som jag tycker också är lite kul. Att se om vi kan hitta honom någonstans i listan där också. Marcus Dorsch är ju en väldigt stark cyklist härifrån stan som jag också tyvärr då får stifta bekantskap med när han trycker på. Otroligt duktig MTB-cyklist som också när kör landsväg och med och körde SM här. Haft en väldigt skadedrabbad säsong trots att det knappt har varit några tävlingar. Men det ska verkligen bli kul att se honom också i Swift-världen och se vad han kan prestera. Han är urstark. Mm. Ja, men verkligen. Det är helt rätt. Alltså, om man tittar på värdena som de här har, då är de ju otroligt starka. Och Marcus är relativt ny då i teamet, Team Swedish Swifters, men har visat sig enormt stark och kör många av de största tävlingarna. Väldigt bra då i community racing. Så det är häftigt att se. Och vi fick precis bevittna här hur Martin Selin gick upp och luftade benen lite. Var framme och drog rejält upp till SS. Och de är inne i ett parti som är väldigt böljande nu. Och väldigt viktigt att ha tungan rätt i mun. Och nu lägger sig Martin på en väldigt behaglig position här i klungan. Och göttar in sig i klungan och sitter med i draften. 45 km i timmen och ökar. Såklart när det går ner, för ni kan se här hur både lutning och hastighet ändras i och med att vi åker i SS då, som den här delen av Atopia kallas. Men ska jag nämna lite snabbt då vilka vi har med i täten, och det är 31-32 åkare
Jag tror 32 åkare på Swift, men Swift Power som är vår resultattjänst som vi kollar på, och då är det 31 åkare med. Och ja, när de åker ur SS nu så kan man också konstatera att de här herrarna har snittat fram till nu på ungefär 4 watt per kilo. Och i det här, i den här klungan då, så går det ju ruskigt fort när det är 4 watt per kilo, men ja, det är ändå inte så högt tempo. Nu ser vi Jakob Björklund är framme och visar upp sig. Så se om drönaren hänger med här. Men Jakob är framme och kör med sina teamkläder från World Elite Swifters. Men var framme och visar upp sig, och sen kommer klungan i full fart nedför. Nu är det dags för nya power-ups. Ja, precis. Och vi ska väl nämna det lite grann också. Vi hann ju inte prata så hemskt mycket om det innan racet. Men det är som sagt, VM kommer ju att ha power-ups, och man har ju sagt att man ska ha tillgång till ganska många power-ups, men vi såg det under damernas lopp att så många olika power-ups är det inte, utan det verkar som att det är lite mer begränsade power-ups som man blir tilldelade, och det är klart att det kommer ju att ge utslag då när man väljer att nyttja dem. Och de här lite ovanligare som liksom spöken och burritos och sånt har vi inte sett, utan det är mest liksom draft och fjädrar som vi har sett hittills. Mm. Ja, men exakt. Och på VM kommer det att vara alla de här häftiga power-ups då. Men nu är det de vanliga, som, precis som du säger. Vi åker igenom Italian Village nu och kommer att svänga av upp. För nu är det ju dags igen då upp för den här tuffa klättringen. Den är väldigt tuff i början, så vi ska se om det inte kommer att tvingas släppa några till åkare. Att vi har med 32 stycken åkare är ungefär vad vi har beräknat att ha med så här långt in i tävlingen. 34 kilometer körda, vi har ungefär 16 kilometer kvar drygt. Och nu börjar det väl kännas lite i Swift-benen för de flesta. Man kan ju hoppas det i alla fall, för själv som sagt så hade man ju önskat att loppet var slut nu efter 34 kilometer. Men som sagt, de här ska ju fortsätta och har ju en hel del stigningar att klara och leverera också. Så att, och vi ska väl säga det också för att förtydliga för de som tittar nu också, att det här loppet är ju en del av det som kommer ligga till grund för vilka cyklister som vi plockar ut till att representera Sverige i VM. Men det är ju inte allt, utan vi kommer ju naturligtvis också titta på andra resultat, titta på vilket data man har presterat och som vi också kan helst att validera kommer vi lägga en stor vikt vid, och så sen naturligtvis titta på resultat från Swecup och övriga Swift-lopp. Så att det är många olika faktorer som spelar in, men det är klart att det här är ju naturligtvis väldigt spännande att se vilka som visar framfötterna här. Ja, det är verkligen en chans att visa upp sig. Och de kör otroligt imponerande nu. Nu handlar det om Swift-kunskap, för det kommer gå undan upp för. Vi är inne i ett parti som är platt nu, men nu om bara några hundra meter går vi upp i Hillycom Reverse-backen. Den backen i sig tar ungefär 3,5 minuter upp för, men det är just början här. Rakt fram och upp genom statyn som ni ser framför. Det är den delen som är den tuffaste, och där gäller det att sitta med. Vi såg redan i starten där att några tappade direkt. Och nu håller vi hatten här, och vi följer Gustav Wisting, rankad etta i Sverige på Swift. Så det är ett säkert kort att följa. Han tror vi nog inte kommer åka av i den här backen, eller hur, Conny? Nej, det kommer han verkligen inte att göra, utan han har kapacitet för att sitta med, och det som gör det så himla intressant också är att han kör väldigt taktiskt korrekt och liksom ligger ofta rätt, så att jag håller fortfarande honom som en jättestor favorit, och det är som sagt, det smärtar så otroligt att de har den här 19-årsgränsen, men som sagt, han har framtiden för sig. Och nu ploppar det lite power-ups här också, ser vi. Ja, nu är det många som lägger fram sina fjädrar. Ni ser upp i högra hörnet, 10% lutning. Nu går vi tillbaka, 9-8. De tar den här backen så fruktansvärt fort, så att det är nästan löjligt. Nu är de uppe för det brantaste alldeles strax. Ska jag åka ur skogen här bara med drönaren. Men ni ser här, nu är de uppe. Det blir plattare parti. Man sitter bra med. Hastigheten kommer öka nu från 30 till kanske 40 km i timmen.
Och sen går vi upp, ja det går ännu snabbare till och med. Så går vi upp i nästa stigning. Och det verkar väl som att de håller ihop gänget här. Ska se så vi inte har någon. Nej då. Någon som har lite kämpigt nu, men ni ser, de ansluter direkt och trycker till det som behövs. Det här är väldigt rutinerade swiftare som vi har med, som lyckas med de där bryggningarna på några meter när det väl sker. Och det är tur att det sker uppför. När det sker nedför, vi ska få se det snart, då blir det betydligt jobbigare. Men det där såg ut som en väldigt bra genomförd backe av den här pelotonen som går väldigt fort. Ja, faktiskt. Jag måste säga det är ju, som vi säger, det här är ju en väldigt jobbig backe. Det är väldigt brant och det här såg ut som att det var liksom en walk in the park för de här cyklisterna. Så ja, hatten av liksom, vilka grymma cyklister vi har. Nu har vi många följare på YouTube. Ni får gärna skriva lite frågor. Det blev lite rörigt för oss när det bröts i sändningen. Och vi ber om ursäkt för det återigen. Men nu har vi fått in väldigt många tittare. Så att skriv gärna om ni har några frågor. Vi svarar på det. Conny och jag som kommenterar då, Carl. Vi är rutinerade så att ställ frågorna. Vi följer fortfarande Gustav som sitter med. Men det är en klunga på 30... Ja, var det 31 då kanske, ja. 31 stycken. Ja, men då stämmer det på Swift Power också när vi tittar live-resultaten här. Ja, och kom gärna också med era förslag på vem ni tror som tar hem det här. Vem tror ni kommer liksom att vinna? Det vore jättekul om vi får lite tips från er också. Och ställ gärna frågor så ska vi försöka svara på dem så snabbt det går. Just då som vi ska säga det också att truppen då kommer att tas ut innan klockan 12 i morgon ska vi ha rapporterat in det till UCI. Ja. Vi fick upp en fråga nu från Carl Hagström som frågar om Brännlund har åkt av. Och det kan man väl säga, jag tror han har parkerat bussen. Oklar anledning, men vi har noterat att Brännlund ligger i alla fall bakom den här klungan och det betyder ju att han inte är med, så han har åkt av, men det är också skönt att veta att man har en VM-plats och så, de här kommer ju köra vansinnigt hårt i varenda backe för att sitta med, så att Samuel har stora lopp framför sig, så vill nog spara på krutet lite. Det går ju stora tävlingar här nu på måndag igen då i Premier Division för Swift Racing League. Men nu går det undan igen och ja, det är ruskigt starka killar som är framme och drar upp tempot. Vi har Mattias Lundqvist, Mikael Olsson, Rickard Larsén är ju med såklart. Har vi haft det framme orange. Ni har sett honom förut. Det är häftigt vad de kör och nu är det supertack som gäller. Ni ser vilken hastighet. Lika duktiga som på damsidan också. Så otroligt skillade cyklister som vet precis när de ska trycka och när de ska sluta trycka för att liksom kunna spara energi. Oj, vad synkat och fint. Ja, de är väldigt, väldigt skillade på det här. Och det är ju häftigt att se med den effekten som supertack ger. Och återigen då, hastigheten behöver vara över 58 km i timmen. Lutningen behöver vara mer än 2% neråt. Och man får inte generera mer än 11 watt till trainen då över en tid här nu för att kunna gå ner i supertack. Och det är ju, ja, det är viktigt att lära sig de tre sakerna som alla måste uppfyllas. Absolut, men nu ramlar det in tips också på streamen. Vi får Gustav Wisting har flera röster. Norén känns som en het kandidat och Celine har också fått hejarop. Så att, det är ju inte så konstigt. Det är ju idel favoriter. Ja, vad kul. Ja, nej, det är verkligen bra tips där. Precis. Johan Limpan Lindbom slängde in tipsen här och Niklas Ahlqvist hejar ju såklart på kollegan eller teamkollegan då, Gustav Wisting. Nej, kul. Vi ska se här om vi kan följa med nu och se här hur de tar den här nedförsbacken. Nu ska de ner igen och ha ett litet plattare parti. Men nu är det bara en rejäl backe kvar. Tiden går fort när man har roligt, Conny. Ja, det känns nästan... Det är nästan så att man får lite sådär små ångest ändå. Man vill liksom inte att det ska ta slut. Utan man vill liksom suga lite grann längre på karamellen. Och liksom se... Även om de här naturligtvis
vill nog att det ska ta slut rätt snart. Men ja. det är så roligt att se när de presterar så här bra också. Och egentligen alla som vi ville är ju med här. Ja, verkligen. Vi har många av favoriterna kvar. Några har fallit bort, men de vi verkligen tror på sitter kvar. Vi ska hoppa runt lite och titta lite på olika. Du nämnde Dorsch, men vi kan också hoppa fram och se på. Här har vi Larsson. Vi ska se. Då har vi Dennis Larsson från CK Uni. Och ja, han kör på bra. Har hittills då snittat under 4 watt per kilo. Så det är väldigt skillat, verkligen. Det är många som ligger uppåt 4,5, upp mot 5. Mikael Olsson som vi följde förut hade 4,9. Och jag ska försöka att hitta här i Swift Power Live. Rickard Larsén, han har snittat. Vi ska se. Det var ju oerhört ekonomiskt kört, måste man ju säga. Det fortsätter trilla in massvis med tips på YouTube också. Och vi får upp Larsén naturligtvis. Och sen har vi ju Dorsch som smyger upp som en favorit här också. Och det är lite halvspretigt där framme. De byter positioner hela tiden just nu. Och det här är ju en ganska skön del av banan. Nu har vi en liten frisk här utbrytning. Som har tappat. Ja, han är framför. Det var lite roligt för samtidigt så sitter de alltså och textar i klungan och skriver friskt vågat. Och det stämmer väl i dubbel bemärkelse. Anders Frisk har ryckt åt sig en ledning på hur mycket? Vi ska se över tiden. 8 sekunder just nu. 8 sekunder och då går han in i backe här. Ni ska se, nu ska han upp ur havet och upp i den här jobbiga sanden. Och det här, de flesta har ju ryckt här annars. Ja, han har ryckt redan innan och fortsätter att bibehålla tryck. Om vi tittar, mina damer och herrar, han är alltså uppe på över 6 watt per kilo under längre perioder. Pulsen också. Ja, nu trycker han rejält och nu vill han ju gärna få en lucka, men samtidigt också kanske få med sig några till i utbrytning, för han vill nog inte att det ska vara för många som kör tillsammans. Så att vi går in i det här sandpartiet alldeles strax efter den här bron. Och här kommer det bli lite jobbigare att köra med de cyklarna som man kör på. Hade man haft en MTB hade det gått väldigt bra och smidigt. Men ska se nu. Det som också är häftigt är att det bolmar ju upp lite. Den här hastigheten han håller när han går in här. 40 km i timmen. Det blir lite svårt för konkurrenterna bakom att se var är Frisk någonstans. Vi ska hoppa bak och se lite. Vi har ju inte... Det är fortfarande 7 sekunder. Nu vaknar World Elite Swifters-teamet till och går fram och tänker att det här får inte växa för mycket. Så att här följer vi Daniel Pinto. Och han trycker ju på rejält också. Man ser här att nu vill de vara med här. Vad kommer hända? De trycker rejält. Men självklart inte lika mycket som Anders Frisk. Men det går... det ökar. 8 sekunder. 8 sekunder fortfarande, visst. Ja. Ja, väldigt häftigt och verkar som att Team SZ ändå inte vill gå längst fram och göra någonting, utan vi har andra som får gå fram och göra dragjobbet. Vi ska gå fram och kolla lite, för det här är, nu gäller det att hålla tungan. Det är 2 stycken som sticker iväg här, det är Celine och Svensson. Ja, Svensson, och vi ska se nu vad som händer bakom, för nu lämnade de sista sandpartiet, precis innan sista sandpartiet var klart då sticker de och då är det ju väldigt viktigt att hänga med bakom. Vi hoppar bak en liten bit och ser vad som händer. Dorsch nämnde vi förut, han vill också hänga med i den här utbrytningen. Det här är ju kul, Conny! Wow! Ja, det är så roligt, vilken sista mil vi kommer att få på det här loppet. Dorsch, som du nämnde, superstark, säger att vi går hela vägen. Jag drar upp lite till, vi ser, nu vill Åström också ansluta, kommer upp i rygg på Dorsch. Vill lägga sig i ryggen. De sliter runt nu. Pulsen sticker upp lika mycket som vatten här. Vi ska se om vi kan få en översiktsbild så vi har en klar bild över hur det ligger till. Ska se om jag kan få med kameran här. Ni kommer att se. Då är det alltså fortfarande... Ja, nu har det hämtats in. Vi ska se om inte nu då Frisk blir inhämtad. Oj, förlåt. Nu hoppar jag lite för långt fram. Här har vi Frisk.
Ja, han blev inhämtad nu, men oj vad kul. Nej, det var häftigt. Ja, man ska väl kanske inte säga friskt våga, att det känns som en nödrim eller nödskämt, men det sätter verkligen karaktär och lite kul grej liksom på loppet. Jag älskar såna där typ av utbrytningar. Jag tycker det är så häftigt att se. Om vi ändå konstaterar nu, han har varit uppe på riktigt hög puls, så ska vi se nu när han lägger sig i klungan och draftar på optimal position. Vi ser en annan rutinerad som ligger långt bak, den unga räven Gustav Wisting. Här har man ju riktigt bra översikt över klungan och kan återhämta sig med bra sticky draft i perfekt position. Ligger man inne i klungan så rör sig sticky draft faktorn fram och tillbaka, så att det är väldigt säkert kort att ligga här bak. Man får också en indikator om man tappar draften, då kommer det upp för åkarna, close the gap står det. Men det är ju ingenting man får om man är längst fram och ser hur mycket fartvind har man längst fram. Det är ju väldigt fördel att vara längst bak och få den responsen direkt om man ligger i optimal draft eller inte. Men ja, vi ska inte gå in på mycket. Vi ser vad fort han har gått ner i puls igen också. Ja, men det är väldigt imponerande att gå upp efter liksom 4 mil, dra så där länge och sen kunna falla tillbaka. Det är ju liksom, jag tycker det är imponerande. Själv hade jag ju dött och legat liksom och chippa efter andan nu. Ja, vi ska se om vi kan se någonting hur han mår här om vi går nära. Det är faktiskt, han har kämpat på nu. Ja, det där var häftigt. Nu har han, jag vet inte om de snackar med varandra i teamet, men det var helt klart en häftig utbrytning som verkligen rörde om det och visade att antingen är man med eller så ja. Det hade kunnat gått om de hade blivit några stycken. 5 kilometer kvar, Carl. 5 kilometer. Ja. Vi åker snart in i Italian Village igen och närmar oss SS. Ja, nu ska det avgöras och jag tänker bara väldigt, väldigt kort innan vi går in, så får ni snabbt bara se på banprofilen. Vi är på slutet nu, vi är nära Watopia Sprint. De ska alltså upp i SS, ner och sen upp igen. Det är häftigt det här. Oj, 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 oj. Ja, jättehäftigt. Och vi kan ju säga det då, precis samma sak som vi såg under damloppet. Målgången är alltså precis uppe på toppen av backen vid portalen, så att man kan få hjälp av de här skyltarna som hintar när det är 300-200 meter kvar. De stämmer faktiskt. Så om det är några så cyklisterna som lyssnar på det här, så go for the gate liksom. Där. Vi fick en fråga, och nu är det några som sticker också, vi ska hoppa fram självklart. Vi fick en fråga, går det verkligen att spurta på den här banan? Nu har vi en attack. Martin Lindqvist, Daniel Denkert, T har vi också, David Gardell vill vara med om det blir en utbrytning. Nu ska vi kolla bakåt och se vad som händer med klungan, för det här är ett intressant ställe att sticka på. Ja, verkligen. Många som behöver tempoöka där bakom och hänga med, för nu kommer vi in i en klättring. Ni ser upp till höger här, vi ska upp till SS. Vi går ner här, nu tar de fart, vi följer Gardell. Vi har ju 5 grader i den här backen, va? Som är, ja. 5%. De trycker på. Jag vet inte om ni kan se här hur hårt de går i täten nu. Det är några ifrån Team SZ som alltså går och riktigt, riktigt hårt och vill göra det surt för klungan. För nu tappar ju klungan proportionellt sett då fördelen av draften. Men de kommer upp och det har ökat tillräckligt mycket i klungan. Så det är ingen som riktigt lyckas sticka ifrån över den här lilla knixen när man går ner i SS. Men... ja, alla. Det mörar säkert till benen en hel del om inte annat. Även om det liksom inte blir någon större lucka, så blir man ju inte piggare i benen inför SS och sen jättestigningen som vi har kvar naturligtvis. Ja. Nej, det här är, alltså det är sånt stort gäng. Det här blir en helt sjuk avslutning, Conny. Nu har vi mindre än 3 kilometer kvar. Vi går in i SS och åker ut ur SS nästan lika fort. Det här går så fruktansvärt fort för den här klungan. Men det jag vill säga är att det kommer att vara en lite plattare parti nerför till Downtown Watopia, där det vanliga målet är. Sen är det en bit kvar fram till Hillycom, som då alltså är avslutningen. Då pratar vi 1:30. Vi kommer nog se nya PB:n upp för det här. För när det blir en sån här stor klunga, då kommer det gå undan. Och det är ju...
Ja, det gäller verkligen att ha balansen mellan hur mycket vågar jag gå själv, hur mycket måste jag ha draft för att orka hela vägen upp. Så nu handlar det om rutin. Ja, verkligen. Och jag menar, vi såg ju på damernas lopp på en helt annan taktik. Det satsar ju Malene på en väldigt lång spurt. Det tror jag inte kommer bli fallet här, utan jag tror man kommer att gasa hjärnet liksom från och så får du bära eller brista liksom. Och är det någon som har någonting att plocka fram, så ja, det kommer att bli så spännande. Ja. Oj. 31:e person nu när klungan går ner för mot Downtown Batopia. Erik Lilja glider fram genom fältet. Här gäller det att hitta den sista återhämtningen alltså. Det har gått undan. Det här är ett spännande del av banan. Ja, men det är ju det. Som du säger, det är inte så mycket återhämtningen då heller. De trycker på ganska bra här hela tiden. Och man vill ju inte släppa någonting här heller. Riskerar liksom att måste jaga i kapp. Nej, det här är tid för återhämtning, verkligen. Det kommer gå undan uppför backen. Vi ska se, men vad har vi? Nu ska vi hoppa framåt här. Nu verkar det som att vi har... Eller är det en åkare som är på väg att bli ikappåkt? Det kan vara en som håller på att bli varvad, va? Annars så har vi en utbrytning. Vi har en utbrytning. Det här är... Är det Rickard som har stuckit? Han sticker. När det är 1,2 kilometer kvar. Han har 3 sekunders lucka. Han använder sin aerohjälm redan nu. Det är väldigt smart faktiskt. För här är ju hastigheten väldigt hög. Han fortsätter att trycka på. Det blir utdraget. Vi har flera åkare som vill försöka ansluta bakom. Det är 2 stycken som har dragit. Och det är David Gardell. Och vi har... Ja, vi ska se det. Ser inte namnet här, men det är någon i Team SZ. Rydholm vill vara med. Nu går det undan. Ja, Lindqvist kommer också. Och Åström kommer där bak. Nu blir det utdraget. Ja, det blir utdraget. Det blir spännande. Vi ska följa Rickard och se hur långt han orkar hålla. Det här blir alltså frågan om en 4 minuters all out effort. Han blir inhämtad nu, så nu kommer det att suga i benen här. Man kommer ju kunna inordna sig i klungan när vi går in i backen. Otrolig kapacitet han har alltså. Jag tror att han är van det här liksom. Det här var inte alls hans max liksom, utan han har en chans till också att trycka. Men nu sticker det lite grann. Oj, nu blir det orange igen här. Ja, nu går det undan. Nu pressas det orangea tal, alltså över 8 watt per kilo i täten. Vi har favoriter framme här. Vi ser Gustav Wistinger långt framme. Vi följer också Team SZ-åkare. Vi har Dorsch, Norén, Gren, Ahlström. Olsson är med. Nu börjar det power-ups också. Nu börjar det spricka ut. Vi ska se om vi kan hinna med kameran här. Nu trycks det rejält för att få med fart i näst sista kurvan. Nu har vi inte långt kvar. Vi ska se näst sista kurvan. Oj. Här vill de ha fart. Jag vet att vi har Norén framför. Drar ett otroligt hårt jobb här. Vi ska kolla bakåt och se hur hårt Norén trycker. Och samtidigt om man får en lucka. Det här känns igen lite från damracet. Ja, det känns som damloppet. En lång spurt här om han ju orkar hålla. Men det kommer, nu kommer Olof Åström. Han sticker med sin fjäder också. Han använder power-upen och går förbi. Bra, nu sticker han en lång spurt. Oj, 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 nu går det undan. Men det kommer folk bakifrån i hög hastighet. Ja, vi ska se. Norén har inte gett upp det. Och så kommer Gustav. Det är långt nu. Vi är snart... Oh, inte länge kvar. Nej, det är inte långt kvar. Ni ska få se. Här är målportalen. Nej, det håller ju. Det blir Olof Åström. Och Gren, Lunk. Vi har många här nu. Jag hoppar bakåt för att visa er. För att inte tappa det här. Men alltså wow. Vilken avslutning. Och vilka otroligt starka åkare. Jag tror att det var någon som hade Olof Åström som favorit. Ja, mycket möjligt. Men ni ser. Det här var, alltså, det här var en klunga som var ihop. Alltså. Här kommer Rickard. Han får en ride-on här nu. Jag brukar inte ge ut ride-ons när vi sitter och live-kommenterar. Men vilken hjälte. Han spände bågen och vi ska snart ta emot de bakom också. Vi ska se, Rickard ska få åka i mål. Vi har Lindqvist också. Otroligt bra kört. Lindqvist vill gärna ta den skalpen. Det är inte alltid man slår
Larsén. Nej, precis. Jag ser att definitivt. Grattis. Herregud. Det där var häftigt. Olof Åström. Sen hann jag inte riktigt se. Vi ska se resultatet sen. Om det var Johan Gren som kom två i alla fall. För de kom ju tillsammans där. Men de här var ju förhandsfavoriter helt klart. Och vilken rutin de visar på. De går inte för tidigt. Nej, det visar ju faktiskt en enorm rutin. Och även kyla måste man ju säga. Det är ju väldigt kaxigt att liksom våga hålla så där länge på att gå. Sen måste jag faktiskt säga att det var en helt löjligt tajmad spurt av Olof Åström att använda fjädern och sen orka resterande sträckan när fjädern klingar av. Det var verkligen så snyggt utfört. Ja, nej, det var verkligen häftigt. Stor chapeau, verkligen riktigt hatten av. Det var häftigt att se. Men nu har vi nästa klunga. Det här är kul, Conny, för att i racet så finns det små race också. Alltså det blir ett race i racet här. Det här blir jättekul att följa den här. Det är inga dåliga cyklister här heller. Nej, verkligen inte. Det här är Sverige elit blandat med alltså verkligen övre skiktet av elitmotionärer. Och det här är riktigt häftigt. Vi ser Öjre med här. Ni ser Viren var med tidigt. Vi har Broberg. Ja, vi har Forsström sitter med, tappar nu. Nu gäller det att hänga med i draget. Jag nämnde det förut. Det gäller att trycka till i den näst sista kurvan. Den är platt. Det är viktigt att få upp farten inför sista stigningen. Vi ska se vilka vi mer har med. Hjärtonsson är med. Claesson. Och sen har vi Gustavsson. Vi ska gå framåt i fältet. Självklart ska vi gå framåt. Nu är det några som trycker riktigt hårt längst framme. Heinemark fick lite extra fart nu. Han känner sig jagad. Vi ska se bakåt. De kommer. Ja, han har en ganska bra lucka ändå. Var 3 sekunder. Mycket bra. Niklas Heinemark. Vi ser Dahl kommer här. Han har gjort en bra ingång i backen. Men nu kommer de här power-upsen bakom också. Vi ska se. Karlberg. Blond. Vi ska hänga kvar här nu för att se den här spurten. Nu används en aerohjälm. Vi går tillbaka och tittar hur bra. Nu. Det är Dahl som sticker med sin aerohjälm och det är svårt för de andra att svara om de inte får. Nu tar Blond, trycker iväg en drafting van, får ingen hjälp av den. Och där kommer en fjäder på sidan. Och så ställer vi oss upp och trycker järnet. Nej, det håller ändå inte. Det blir för kort om tid där och för lite kraft. Oj, här har vi också en spurt. Jajamän, nu kommer det vara spurter hela vägen här och det är så imponerande, men det här är avgörande, den här klättringen. Från att ha varit ihop i en tight klunga så blir det så här utdraget, alltså det är så häftigt att se. Och det är ju inte, man måste ändå, helt förståeligt, det är ju inte över 1000 watt man trycker alltså, men... Nej, men sen kan jag faktiskt avslöja en liten hemlis också. Vi inser ju att det är väldigt, väldigt bra att öva på den här banan. Vi kommer faktiskt att gå ihop med Norge och Danmark och köra ett övningsrace med de cyklisterna som är uttagna till VM. Så att det finns en chans att liksom få testköra det här och igen. För vi ser ju hur otroligt avgörande, som du säger, det är den här sista klättringen och spurterna. Så det här kommer ju bli mycket taktik inför VM. Alltså kul, mycket smart. Det är kul när Skandinavien jobbar ihop och föredömligt, för vi höjer verkligen varandra och lilla Norden och alla små länder, vi kämpar verkligen i toppen mot de absolut bästa nationerna i världen, men vi är ju nästan en av de bästa nationerna, så det är häftigt. Ja, det ska vi ju säga. Ambitionen som vi har med VM är ju naturligtvis inte att åka dit för att liksom delta och bara liksom vara med, utan vi kommer ju ha jättehöga förväntningar på de cyklisterna som plockas ut och det tror jag de själva har också, för de har kapaciteten att hamna riktigt, riktigt långt fram bland de här 100 cyklisterna som är uttagna. Vi kan meddela att vi väntar fortfarande på de officiella resultaten och det kommer ta ett litet tag. Det är mycket, mycket som pågår på Swift Power. Det är väldigt mycket med det här torsdags lagtempo-racet som är det näst populäraste eventet på Swift just nu med 5000 deltagare. Så att
vi brottas med att få in resultaten här samtidigt då som dem. Men de kommer nog komma in snart. Kan meddela att det har snittats en bra bit över 4 watt per kilo på de flesta. Och i och med den här avslutningen så sticker det iväg rejält. Och det är inte riktigt relevant med snittet på en sån här kuperad bana. Men vi får in mycket, mycket kommentarer och gratulationer till Olof som vann. Kan ha varit Johan Norén på andra platsen. Johan Norén kan ha varit där också. Det gick så snabbt i slutet där, så att det är säkert några av er som har sett det bättre. Men ja, alldeles strax kommer vi få resultaten. Vi följer just nu då Chipskungen. Många känner till honom. Vi hoppar bak lite, ska vi se en till klunga som är på väg upp för. Ja, vi har fått en fråga också på YouTube om det här med att på VM kommer alla ha samma utrustning. Och där kan jag väl säga så här att vi vet inte än. Vi kommer att få en full teknisk dokumentation och kravlista från UCI under nästa vecka. Det som är klart än så länge är att alla kommer att köra på Tax Neo 2T Trainers som är fabrikskalibrerade och som inte går att kalibrera om själv. Sen tror jag att man kommer att kunna få köra på sin egen cykel, alltså sin egen landsvägscykel. Men det kommer att vara restriktioner kring vad man får använda liksom, när det gäller flaskor, flaskställ, kläder, alla sådana här saker. Men som sagt, fabrikskalibrerade trainers kommer att skickas ut till alla cyklisterna som är uttagna. Så att det kommer att bli en härlig logistikutmaning. Men jag tror också samtidigt att det är väldigt, väldigt bra för att säkerställa att vi kör under så lika förutsättningar som möjligt. Och naturligtvis förstår ni också då att tränaren kommer ju vara den primära kraftenheten naturligtvis. Man får ju inte köra med pedaler eller någonting, vevarmar eller någonting sånt då, utan det är tränaren som skickar datat in till Swift. Ja, vad spännande. Men då var det, är det klart att det är en Tax Neo? Ja, Tax Neo 2. Right. Tax Neo 2, okej. Och den blir en ny version eller nej, UCI-godkänd på något sätt? Eller i och med att den kalibrerar sig själv? Ja, jag vet faktiskt inte riktigt, men det är någonting, det är någonting nytt med att den är liksom fabrikskalibrerad och att du inte liksom, precis som på typ Kickerbike och sånt, så kan du inte kalibrera den själv utan att skicka in den till fabrik. Ja, spännande. Ja, otroligt bra agerat av Swift att lösa det på det sättet. Det blir väldigt mycket mer fair play när de kan garantera, och de kommer säkert garantera fair play på flera sätt, men just det här med samma trainer blir ju väldigt, väldigt bra. Annars hade man ju kunnat kräva betydligt mer. Nu har vi en liten spurtuppgörelse här. Det här är tjuv och rackarspel. Vi nämnde det förut, det är lite tävling i tävlingen om att verkligen få avsluta vackert, och nu trycker ju Martin Hörtlin då i kurvan och använder sin aerohjälm, men det ser inte ut som att Nordlund har gett sig än. Han trycker orangea siffror, fortsätter att trycka orangea siffror för att komma upp i rygg. Kan se den här vyn istället, men det här är verkligen otroligt starka cyklister som trycker enormt hårt och kämpar och kämpar om plats 57-56. Fantastiskt kul. Vilken nivå vi har på svensk Swift-cykling, Conny. Ja, faktiskt. Jag måste säga det också. Oerhört stolt liksom att ha sett de här prestationerna både från damerna och från herrarna. Det har varit en fantastisk uppvisning, måste man ju säga. Så att väldigt, väldigt kul kväll, och det börjar väl snart bli dags att liksom summera den här kvällen. Och vi kan väl säga det då att det som händer nu då är ju att imorgon förmiddag så kommer Svenska cykelförbundet tillsammans då med en jury att ha en uttagning där vi ska välja ut 2 damer, 2 herrar. Och sen tidigare är då redan Samuel Brännlund klar på här sidan. Och det tycker jag ju är otroligt kul att han är värd den platsen. Och på damsidan så har Cecilia Hansen också blivit uttagen, och de har alltså fått ett wildcard direkt av Swift baserat på deras tidigare prestationer i Swift. Vilket jag tycker att de är fantastiskt värda båda 2. Och vi kommer sen då meddela alla de här cyklisterna innan klockan 12. Så ni som känner att ni är potentiella för det här, håll er nära eran telefon. Ja. Så att vi har en chans att komma i kontakt med er. Så att vi har en chans att liksom få prata med er. Och vi ska skicka in det här senast 12 till UCI. Yes.
Så det blir spännande. Det blir någonting för oss, Carlo, att verkligen bita i. Sen vi är två stycken som sitter i den här juryn, så det kommer att bli en intressant överläggning, ja. och väldigt svårt. Ja, men verkligen. Det blir till att vi får inte jobba någonting i natt, hör jag. Eller vi får inte sova någonting i natt. Vi jobbar får vi göra. Nu har vi fått resultatet. Jag ska se om vi kan få till. Det här är ju jättekul att följa här, men vi ska se om vi kan få till så vi ser oss båda. Ska se om du får upp. Kan du ta upp din Zoom bild också, så ska vi se. Jag ska se bara snabbt här om vi kan få kommentar. Ska se. Jo, bra. Nu är vi. Ja, men vad bra. Jo, nu har vi ett resultat. Och det är ändå det här preliminära resultatet som vi får in då, tack vare Swift Power. Och som ni alla såg, så först över mållinjen i detta pre-race på VM-banan, Olof Åström. Otrolig spurt. Han snittar alltså 4,8 watt per kilo. Han är nästan 2 sekunder före Johan Norén tog det. Så de hade en kamp där, Johan Norén och Johan Gren. Och det var Johan som gick om precis på slutet. Sen därefter hade vi Mattias Lundqvist. 2 sekunder och 7 tiondelar efter. Mikael Olsson kom på 5:e plats. 3 sekunder bakom. Gustav Wisting, 6:a. 4 sekunder bakom. Anders Frisk, som gjorde en sån utbrytning med kilometer kvar. Några kilometer kvar. Han kom faktiskt då 7:a. Strax under 5 sekunder bakom. Väldigt imponerande. Sen har vi på 8:e plats Daniel Pinto, 9:a. Niklas Nilja från Bure. Sen har vi 10:e plats Jakob Björklund, också precis som Pinto, World Elite Swifters. Sen har vi från Team SZ ett gäng grabbar: Marcus Dorsch, Jon Rydholm, Martin Selin, David Gardell, Pontus Synning, Kevin Lejon, Daniel Denkert, Jesper Svensson, Peter Eggertsen. Och för att runda av topp 20 så har vi även Dennis Larsson. Han var också framme, långt framme, och drog flera gånger. Det är häftigt att se, och sen får ni kolla på resultatlistan sen. Det här är i alla fall en preliminära listan då från Swift Power Live. Och ja, det var häftigt. Ja, så magiskt. Och jag hoppas att ni som har tittat har tyckt att det var lika löjligt roligt som jag och Carl har tyckt. Det är helt galet vad kul sånt här är. Och liksom, vi kan inte, ja, jag vet inte hur jag ska kunna stå ut ända till 9 december när VM går. Liksom det, vi kommer att hitta på lite kul grejer naturligtvis innan dess. Men som sagt, håll utkik imorgon då vi presenterar de aktuella cyklisterna. Det kommer bli jättekul, och de kommer vara så värda det. Det är så duktiga cyklister vi har i Sverige. Ja, det här är otroligt, och det kommer bara fortsätta. Det är en otrolig framgångssaga med svenska utvecklingen på Swift och hur vi ligger i framkant verkligen. Och jag tror återigen, vi möter mycket tufft konkurrens internationellt, men det är många team som har världslag, alltså plockar de bästa från hela världen. Och vi är väldigt bra som nation, och vi har många svenska åkare med i världslagen, och också då Team Swedish Swifter som är med och kampas. Så det är jätteroligt. Men häftigt. Och ja, stort grattis Olof Åström, Johan Norén och Johan Gren. 1, 2, 3. Och ja, de snittar alltså nära 300, men den där avslutningen, den måste ha gått på det dubbla minst de sista 3 minuterna där. Ja, det var helt vansinnigt. Jag skulle vara kul att ha en facecam på Olof när han går över mållinjen. Ja. Det var rätt jobbigt, kan jag tänka mig. Ja, verkligen. Nej, ja, det var toppen. Då återstår det egentligen bara för oss att liksom tacka så mycket för att ni har lyssnat. Stort tack till dig, Carl, naturligtvis. Vi ska väl bara börja då planera vilka cyklister som vi ska plocka ut. Är det några sista ord, Carl, som du skulle vilja skicka till tittarna och de som följer det här? Ja, nej, det är fortsätt på den inslagna vägen. Kör med fair play allihopa, oavsett ambitionsnivå. Kör fair play. Det går inte att
understryka nog alltså mycket hur viktigt det är att vi sköter den här sporten, och vi är alla ambassadörer för Sverige, så att det här är kul. Men dagens wow går verkligen till segrarna idag och alla andra som bakom då presterar otroligt bra och gör att vi är extra stolta över Sveriges elit. Alltså det är så häftigt. Ja, verkligen. Jättebra sammanfattning. Men då tackar vi så mycket för oss. Och som sagt, den här streamen går ju att hitta på YouTube sen i efterhand också. Så tipsa gärna dem som varit utslängda eller som inte hade möjlighet liksom att följa hela, så kan man se den i efterhand. Så ja. Jättestort tack för att ni tittade. Tack så jättemycket. Hej då! Hej då! No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let them know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show them who's in charge. Call me a shooting star. Even get to bronze. I said I'm moving too far.